Hej allihopa och välkomna ska ni vara till en ny video på min kanal igen. Yes, i den här videon blir det en video när ni kanske inte hade förväntat er. Men ja, jag tänkte i alla fall berätta om hur vädret ska bli nästa vecka. Ja, från och med tisdag och framåt så ska det komma. Ja, till och med jag är lite överraskad, men det ska faktiskt komma snö. Ja, det ska komma snö. Och ja, det ska... Jag läste SMHI, jag hade varnat för att det skulle komma runt 10-15 cm snö. Lokalt så kan det komma till och med runt 20-25 cm snö. Ja, men det är helt otroligt, det är jättemycket snö som kan komma då. Ja, så är det. Ja, ja det är helt fantastiskt. Alltså, ja, jag är förvånad, överraskad, men samtidigt så... Ja... Så visste man ju nästan att det var på gång. Alltså det brukar alltid bli så. Ja. Men vad tycker ni om att det kommer 10-15 eller lokalt upp till 20 eller 25 cm snö? Jag tycker det är fantastiskt otroligt bra. Ja, så är det. Ja, är ni taggade på vinter igen för att nästa vecka på tisdag gör snön och vintern comeback? Ja, men det är ju helt otroligt alltså. Det är ju fantastiskt. Ja, det är ju helt jäkla otroligt alltså. Ja, så är det. Japp. Ja, yes. Ja, jag är superglad nu att snön ska göra comeback. Och att vi kommer få 10-15 eller kanske till och med upp till 20-25 cm. Det är ju jättemycket snö. Wow, det kommer vara... Ja. Så på tisdag så kommer ni se lite en vintervideo här ifrån mig. Ja, så är det. Jep. Ja. Som sagt, jag har ju gjort en sån här video innan när jag sagt att snön skulle komma. Och då hade jag rätt. Och den här gången kommer jag garanterat att ha rätt också. Absolut. Yes. Ja, så är det. Så då ser vi fram emot snö då. Ja, lite vinter igen då. Ja, våren får vänta lite då, antar jag. Yes. Ja, så är det. Men då får jag tacka för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera, kommentera, ge mig tumme upp så missar alla nästa videos så får ni ha det så bra. Så ses vi. Hej då!